Inslaget presenteras av Craft, officiell souvenirleverantör till HV71. HVTV presenteras av Invid, Intersport och Nybergs bil. Det är helt magiskt. Det är gåshud att komma tillbaka hit. Så jag är sjukt spänd och taggad. Vad är det som gör att du vänder hem till HV igen? Nej, men jag kände väl det var lite det steget jag behövde ta just nu. Dels för mig själv och hitta den här glädjen igen i hockeyn och att komma hem till laget man har närmast hjärtat. Det är helt underbart. Och jag är jävligt taggad på att vara med på den här resan och ta steg tillsammans med laget i rätt riktning. Så det ska bli sjukt häftigt och kul. Mm. Du har ett gäng år bakom dig här, både som juniorspelare och i herrlaget. Vad har du liksom för minnen? Vad är det som väcker för tankar hos dig? Ja, men det är allting. Alltså, jag flyttade väl ner hit som 15-16-åring och det var väl här man växte upp på ett sätt också. Och lärde sig klara sig själv och bli lite vuxen. Så det är så mycket minnen med vänner och människor man har träffat här och runt omkring som är det är som jag säger, man får ett sånt hjärta för lagen och platsen. Det är obeskrivligt liksom faktiskt. Man har åkt igenom här några gånger under somrarna nu när jag varit borta och man känner lite extra varje gång. Så det är sjukt häftigt att vara tillbaks. Det låter härligt. Om vi ska kolla på de här åren som du har bakom dig då, borta i Nordamerika. Hur har det varit för dig och den resan du har gjort där borta så att säga? Jag måste säga att jag har lärt mig sjukt mycket. Växt ännu mer som person och spelare. Det är väldigt annorlunda allting, kulturen och hur det funkar helt enkelt. Liksom, ligorna är olika, det är väldigt mycket matcher. Det är mycket som skiljer och det är lite mer att man får klara sig själv på ett sätt som var lite nytt på ett sätt. Det är ingen som hjälper en riktigt. Man får hitta sin väg och man lär sig mycket av det. Även fast det har varit tufft i vissa tider så det jag tar med mig är att jag har växt mycket och fått mycket mer erfarenhet i bagaget. Så det är främst det. Mm. Det är ju mer kanske personliga egenskaper som har gjort att du har vuxit där som människa. Och så där. Hur har det varit rent hockeymässigt och hur har du utvecklats som målvakt där borta? Ja, men det har varit mycket där också. Det har varit mycket olika tränare där. Alla vill säga sitt också och jag försöker väl ta med det. Någon grej från alla, liksom, det som funkar för mig bäst. Och det är absolut tagit väldigt stora steg skulle jag säga. Det är annan hockey där också. Så det går fortare. Det är lite det jag har jobbat mycket på. Lite fokuset man lägger ner på träningar just. Och den här tävlingen. För man får inte så mycket träningstillfällen där borta. Det är väldigt mycket matcher. Så det är just det att gå in varje dag till rinken som det är match. Liksom. Även fast det kanske bara är en morgonskate inför en match. Så ta vara på varje tillfälle och lyssna på vad alla har att säga. Även om det är något man kanske inte håller med om så testar man det och så rätt vad det var så funkar det väldigt bra för en. Så jag har lärt mig mycket. Det är ett annorlunda liv där borta också, inte bara på hockeyrinken utan bo i en helt annan kultur och sådär. Ja. Hur har det varit? Väldigt speciellt.
absolut. Men ja, med allting så lär man sig något. Och det har varit kul att se hur livet funkar där borta också. Och likheterna och olikheterna i vardagen och allt runt omkring. Sen kanske man är lite hemmakär också, så det är alltid ärligt att komma hem till Sverige. Det har blivit mest spel i AHL för det, men du fick ju också känna på NHL-spel där konkurrensen är ju knivskarp i Tampa Bay. Det vet ju alla vem som är nummer 1 där. Hur det har varit liksom, och fick ändå komma upp och känna på det. Nej, men det var häftigt, absolut. Det är jättekul och häftigt att kolla på de spelarna som är så sjukt duktiga. Det är några av de bästa i ligan som spelar i det laget, så att få se hur de gör och lära sig av dem har varit jättehäftigt. Och, ja, men som sagt, det har ju varit mest AHL och man har lärt sig mycket där också. Men det är en speciell liga. Alla vill uppåt, alla vill därifrån på ett sätt. Så det är speciellt, det är det. Under de här åren då, du säger att det här känns som hem för dig. Hur mycket koll upp på HV har du haft under åren du har varit där borta? Jo, men jag har följt gubbarna. Och det har varit kul och jobbigt såklart. Men det har varit kul att kolla på grabbarna man spelar med och så också. Just nu är det inte så många kvar då. Tyvärr, men det ska bli jäkligt kul att lära känna den här nya gruppen. Och som sagt vara med på den här resan. Och idag har du varit här första dagen och fått träffa alla nya lagpolare då. Hur har det varit? Det känns skitkul. De är jättesnälla grabbarna, så det var inte så svårt att känna sig hemma igen. Så det känns skitkul. Härligt, hur går det? Det känns som att du verkligen njuter av att vara tillbaka här. Ja, verkligen. Det gör jag. Ingen är gladare än jag. Varmt välkommen tillbaka. Tack.